Tjenare! Jag är nu på den här campingplatsen. Det regnar. Och det är helt okej. Den här filmen, videon ska den visa lite grann om när jag har lite mer bilder och så från Gythio först. Det är ju himla fint. Det är en sån här plats som många bara älskar. Och så lite när jag kör hit. Det är inte så långt. Så att, det blir lite sån här bilåkande idag också. En del gillar det, en del gillar det inte. Det som inte gillar det spolar fram. Men jag försöker prata lite under tiden. Så det är inte bara liksom... sådär. Men nu är jag i alla fall på den här campingplatsen. Och som sagt, det regnar ute. Det är grått och trist och blåsigt. Jag fick till och med en sån här varning på telefonen igår kväll. Från grekiska myndigheter om att man skulle vara försiktig. Vädervarning. Vad är det här? Bara lite, något smuts där på sidan. Så jag hade faktiskt tagit ut markisen. Jag gillar ju det. När tillfälle ges, vilket inte är så ofta, att rulla ut markisen och ta ut möblerna och liksom slå läger sådär. Kanske grilla på kvällen när man... Det händer ju inte ofta. Jag tror att detta är det är tredje gången jag står på camping i Grekland nu på snart 2,5 månad. Inget fel i att stå på camping så, det är helt okej. Men jag behöver inte liksom, utan jag är så nöjd med mitt frikampande. Men ibland som sagt måste jag in och tömma toa, kanske tvätta kläder och lite sådär. Och då är det skönt det där med att slå läger och ta ut sina prylar. Men jag fick den här varningen igår om stormvindar och stora regnmängder och varning för att köra och se över var man var och sånt där. Då rullar jag in markisen. Då pallar jag inte längre ha den ute. Möblerna fick stå. En annan fördel med campingplats är om man får fritt wifi. Och då kan jag ladda upp någon film till exempel och så vidare. Och det är bra, för det sliter ju mycket på de få stackars den lilla data man har med sig från Sverige. En annan fördel då här just nu när det regnar ute, det blåser ute, jag tror det är 13 grader varmt bara. Man vill inte vara ute. Och det är mitt i december. Och vad är det på tv då? Jo, det är ju freaking Vinterstudion. Lycko mig. Som kan sitta här och titta på Vinterstudion. Det är ju alldeles underbart. Jag har precis sett herrarnas skidskytte. Och just nu håller de på med damernas... vad var det nu? Det var sån här... strunt samma. Ja, men det är häftigt i alla fall. Och det kan jag ju sitta här och njuta av. Sen ska jag också visa lite grann vad jag ska äta ikväll. Jag ska baka pizza. Det händer att jag gör det väldigt sällan. Men jag gör det ibland. Och jag gör det själv. Jag gör det oftast i stekpannan. Eller jag har en sån här grillplatta också. Köpt på Jula för 100 kronor tror jag. Den funkar också. Jag vet inte vad jag ska använda idag. Men jag har förberett här en... det är mina chilifrukter. De ska också användas idag. Lite grann. Och så har jag förberett en deg. Jag gjorde den faktiskt. Satte den redan igår kväll. Och så har den fått jäsa över natten. Och så knådade jag den i 5 minuter ungefär för i förmiddags några timmar sedan.
Och nu ligger den där och jäser tills det är dags att baka. Det är himla roligt och blir väldigt gott, ska jag säga. Ja. Det är vad den här filmen kommer att handla om. Så häng kvar, mot slutet kommer pizzabakandet. Vovarna får lite mat. De är jätteskygga här. De ser hungriga ut. 2 stycken tikare. Tjena. Jag ska jag flyttade mig, så jag står här nu på jag ställer mig där längs gatan där jag parkerade igår, men jag stod där över natten, men det var så mycket trafik nu på morgonen och förmiddagen, så jag flyttade mig till den här första platsen. Jag körde in på med en ratare igår. Jag var ute i hamnen och kollade också, men det var fullt idag också. Så nu ska jag sitta här och redigera lite film och lägga upp ett nytt klipp, tänkte jag. Jag har snackat lite med en fransman här ute. Jag är inte bra på franska. Det är inte många ord jag kan eller förstår, men man lyckas ändå. De bor sedan 7 år i sin husbil. Har kört ungefär samma väg som jag ner genom Östeuropa. Häftigt. Och till vänster om mig här. Där står faktiskt en svensk bil. Jag har inte stött på någon svensk än, vad jag minns. Jag träffade en svensk kvinna i någon liten stad, Galatas tror jag det hette. För jag nu kunde komma ihåg det. Som bodde där. De hade skaffat lägenhet där och hade båt och så vidare. Men ingen husbil. Så ska jag se om jag får tillfälle att byta några ord med dem där. Sen får se om jag stannar här i natt. Eller det är varmt och skönt idag. Det är 21 grader varmt här nu. Så jag måste ju ut lite grann. Jag ska fixa den här filmen först, videon. Sen så stannar jag nog här över natten och så imorgon kör jag bort till campingplatsen tror jag. För nu är toan full. Och det går inte att ha det så. Och nu fick jag en plats här i hamnen. Som jag tycker är mycket trevligare än där borta. Där jag stod nyss. Visst är de fina de här små städerna. Och det är väldigt, jag säger det ofta, men det är väldigt sådär rikt uteliv. Det menar jag inte uteliv, hänga på krogen på nätterna, inte så, men restauranger och utserveringar, folk är ute och rör på sig och äter och rör på sig på gatorna i de här små byarna. Och det är väl vädret som gör att det är stor skillnad från Sverige. Ja, det är coolt i alla fall. Den här står jag bra och jag får solpanelerna riktade på sidan på rätt håll.
Jag hade faktiskt tänkt nu att lämna den här stan och köra till campingplatsen. Men när jag såg att det fanns en ledig parkeringsplats här så... What the fuck, jag stannar här. Det blir jättebra. Okej, då ska vi se. 13 euro är väl överkomligt. Jag läste att det skulle vara många katter och de gick in i bilen först de gjorde. Där bor han. Och där bor ett polskt par. Och jag vill ju ha solen. Och jag ställer mig längst med här. Typ så här. För att få ut solen på mina freaking solpaneler. Då behöver jag ingen el. Och då hoppas jag att helvete. Shit, nu lutar jag mig för mycket på. Vad jobbigt. Det här bordet så jag åkte ner. Ja, det får jag fixa sen. Helvete vad jobbigt. Lågblocker. Is it okay? Thank you. Very good. I need my solar panels. They're pointing at the sun. Hey, Rocky. Hello, Rocky. Very friendly. Very friendly little dog. It's many years. Okay. 10 years. 10, 11 years old. Nice. And lots of cats. Yes. That's good. Okay. So It's not a lot of cats because now it's how many?
3, 4, 5. Okay. Before I have other winter I have 20. But now it's not lot. I read somewhere in an application for finding campsites that it was many cats here. Maybe it was last winter when you had 20 cats here. What? All right, thank you. Thank you. Oh, hello, Poland. Hey. Ja, det här står jag väl bra. Gå in och fixa jävla bordet som jag lyckades rasa. Och ja, men så får det bli. Här håller jag mig några dagar. 13 euro. Helt okej. Ja. Mina kisskatter. De måste ha mat, ja. Skålen är fylld med kattmat, vispgrädde och ägg. Råa ägg. Jag tror det räcker till alla. Okej. Det är ett par timmar som återstår till jag ska baka pizza, men för att tomatsåsen ska bli god så vill jag göra den lite i förväg så den kan stå och dra sig. Och här är väl de ingredienserna jag tror att jag ska använda. Alltså jag kunde ju köpt någon färdig, men det är inte lika roligt. Jag kunde använt något annat än ketchup också, men nu använder jag det. Så lite ketchup. En skvätt olja. Olivolja. Inte så mycket. En liten skvätt sådär. Sen vill jag använda chili. Och då har jag köpte chili. Ja, det är ganska länge sedan. I Bulgarien tror jag. I en affär. En hel stor jäkla knippa för inga pengar alls nästan. Den hängde jag upp på tråd så den har stått och torkat eller hängt och torkat sedan dess. Och jag använder det jätteofta, men jag har fortfarande lite kvar. Så hackar den här chilin. Degen kan jag säga också hur jag gjorde. Jag tar 2 deciliter mjöl och 1 deciliter vatten. En skvätt eller lite salt och lite torrjäst. Och sen så får det rör jag ihop det snabbt bara. Inga krusiduller, inget speciellt fint, utan bara rör ihop det lite snabbt. Sen får den stå och jäsa då. Den här var ju skalad klar. Bra. Så får den stå och jäsa. Och den ska nog ha, skulle jag vilja säga, minst 4 timmar. Men det blir bättre ju längre tid den får jäsa. Och jag brukar antingen göra det tidigt morgon om jag ska äta samma dag. Eller också gör jag den som den här gången kvällen innan. Stå och jäsa över natten. Sen efter då de här 4 timmarna eller någonting så brukar jag ta upp den, knåda den. Jag bara gör det i handen, bara liksom jag kramar den i handen i bunken i 5-10 minuter om jag orkar.
Och sen formar det till en bulle. Och lägger i bunken igen. Så det får fortsätta jäsa. Och då ska ni jäsa i minst 2 timmar. Men samma där, gärna längre. Ska ha lite salt i det här också. Lite, inte så mycket. Och sen när den har jäst då i ett par timmar eller gärna längre så den är klar att bakas. Så. Nu har jag förberett såsen. Okej. Då ska vi se. Degen är kanonfint jäst. Jag har ett mjölat bakbord. Eller vad ska vi kalla, bricka är det ju. Då ska vi se om jag kan lyfta upp den här degen på något smidigt sätt. Så. Och nu allting funkar. Då ska det här gå väldigt lätt att forma till en pizza. Jag behöver inte göra som pizzabagarna gör på pizzerian, utan man bara drar ut den så här. Så får jag den inte rund idag bara för det. Men det är väl alltid så när man ska visa någonting, va? Ja, jag tror det får duga så i alla fall. Så. Och nu då över i stekpannan. Vi ser hur det funkar. Och jag har ju förvärmt den här stekpannan en aning. Lite grann i alla fall. Så nu är min gasolplatta inte helt 100. Den är ganska... Just den brännaren där stekpannan får plats är det inte helt 100. Det är ganska dålig låga som ni ser. Jag har den på högsta och det kommer att ta lite extra tid här tack vare att den är lite dålig. Men hur lång tid det här tar, om ni själv, om någon får för sig att göra en sån här, så är det ju helt beroende på hur varm plattan blir. Men det brukar ta... Jag tror det snabbaste man kan göra det är väl ett par 3 minuter. Jag tror jag behöver 7-8 minuter, kanske 10 till och med. Och under tiden den står igång så fortsätter jag att titta på vinterstugan. Okej. Jag måste ju också ha ost och lite annat. Så jag river lite ost där. På min sån här grej som jag köpte billigt en gång på Jula eller vad det var. Sen så vad man lägger på pizzan är ytterst individuellt. Jag har inte så mycket att välja på idag. Jag har lite salami som jag ska köra. Tänkte jag. Jag ska plocka fram den också. Stoppa in osten i kylen igen. Nu ska vi se. Det är alltid
Lidl-salami här. Så kanske. Så har jag en idé om att sånt här blir godare om det är i små bitar. Så jag brukar skära det i mindre bitar. Och Maja Dahlqvist vann just damernas sprint i, vad är de? Davos tror jag de är. Så. Då väntar vi till pizzan då ska förberedas. Här är väl allt som ska på. Men vad 17, det här väljer man ju själv. Man får öppna kylskåpet och kolla vad man har för någonting, vad som ska ligga på. Jag gillar ju ananas på. Ja, jag är en sån som gillar ananas på pizza. Men det har jag ingen, så att det blir ingen ananas. Så då tycker jag att den här ser färdig ut på ena sidan. Alltså, det är ju där jag är nu. Japp, den ser bra ut. Jag vill ha den ganska hårt stekt. Den ska vara liksom rejält knaprig. Så slänger vi på pizzasås. Med vitlök och chili. Really nice. Titta. Wonderful. Så är det dags för ost. Ett knep jag lärde mig en gång, det var att man ska lägga på osten först och inte sist. Lägger man den sist så blir det bara som ett lock över hela pizzan. När man börjar med ost, sen lägger man på vad man nu vill ha på sin pizza. Och vad 17, man kan ju ha precis vad som helst. Så någonting. Och då går den här nu i, hur ska jag filma det här då? Vi får se. I stekpannan igen. Så. Och nu är det alltså andra sidan av pizzan. Lite pizzakrydda. Jag har gjort en sån här kryddställ i läder. Det är min hobby. Så jag ska ha lite pizzakrydda här också. Oregano och lite annat gott. Så det blir bra. Och nu får man lägga lock på. Oj. Eftersom nu är meningen att den här ska smälta osten och allt det här. Så då återkommer vi när den har legat och gosat sig en stund. Så får vi se hur det blir. Ja, medan det är innebandy final i VM Sverige-Finland så har också pizzan blivit färdig. Jag använder det här Omnia-locket förresten. Det är bra att det kommer till nytta. Så ser det ut. Va?
Looks, alltså jag tycker den looks very nice. Ja, vad ska jag säga? Man kan ha den liksom liggande på hur länge man vill, om man vill ha den ännu knapligare eller mindre knapig eller vad man nu vill. Och jag vill ha den ganska knaprig. Och sen ska den ju ätas rykande varm, tycker jag. Så att jag gör det nu. Adios.